Får vi höra några professionella röster? Hur tycker ni det ser ut? Det ser helt otroligt ut. Ja, visst, man vill hugga in, eller hur? Ja. Ni är nästan på en armlängds avstånd. Det skulle kunna gå. Ingen skulle märka någonting. Bara kolla bort så det är lugnt. Du, vad heter det? Rådjur, tillhör det någon så här favorit? Ja, det är extremt gott. Det är en av favoriterna. För oss som kommer från Västmanland, så, för jag vet ju att ni är från Västerås, så är det ju liksom, det här är någonting som vi alla någon gång har fått. Och, men frågan är, det här måste ju vara närmast ett perfekt rådjur man kan komma. Ja, definitivt. Jag har aldrig sett sånt extremt fint rådjur. Det som är lite schysst här också, det är just att verkligen få se hela processen. Nu kommer ni ju så pass nära liksom. Och, här har de ju hållit på ganska länge med att fixa ordning där. Känner du stämningen liksom i luften här runt bordet? Jag känner pressen han har. Det här är ju lite så här do or die. Det kanske är lite illa då att vi står precis här bredvid och kommenterar det. Men jag tror att deras fokus ligger så hårt på det här som de har tränat så pass länge för nu. Nu närmar vi oss liksom den avgörande ögonblicket när köttet ska upp. Ja, det är en fantastisk syn att se på. Och nu är det här på väg ut då till domarna som ivrigt sitter här och väntar på nästa tallrik med fantastisk mat. Kan vi inte bara ge en liten så här heja på applåd här precis när sista tallrikarna börjar fyllas? Den är jävligt snygg, hans, den här.